här kommer inte vara lugnt. Åh fan, det kommer tåg. Ja, det var inte så bra. Han ser inte. Slita sönder min sula, kolla. Okej, ja, det var inte så bra. Vad tror du hände? Nej, jag vet inte. Fick jag väl på något. Var det när vi var där nere i tunneln? Kan vara termit eller något. Men så farligt är det inte. Nej. Nej, ja, den där du menar, det är ja. Tejpa skedjelen. Jag kan göra om. Kanske inte så bra att göra det när det är fullt med folk där ute. Nej, men alltså den här då? Ja, det, ja, det kan du göra. Alltså jag kan göra om, Ja, jag gör så. Det kommer aldrig att tåget. Ska jag filma lite där annars? Ja, just det. Precis.
inte långt om man ska filma till centralen eller någonting, kan man gå och filma till Fridhemsplan eller? Vi kan hoppa över Sankt Eriksplan. Ja, det kan vi. Utan funkar ju uppenbarligen. Fan. Så långt. Här är sen. Skärmad av fönstershoppen. Om jag tänder, visst, då skymmer man, då ser man vårt ansikte, eller? Ja, det gör inte det, för att det speglar sig i fönstret. Ja, just det. Just det, annars blir det så här fail som andra videor. Ja, precis. Exakt. Dra ner lite. Ja, om du tar här, då kommer ju mitt ansikte synas. Jag känner, nu kan vi bara dra upp, för nu är det inget. Kul att åka egentligen, det är ganska kul att åka förut. Ja, ja det är kul. Tänt då. Ja, jo, precis. Ja, man ser så dåligt. Annars kan man ju faktiskt tända här. Då. Ja. Så man tänder. Har den här så kan man ju ändå se lite instrumentplanering. Ja, den har vi ju filmat ganska mycket ändå så. Ja. Men det var ljust. Ja, det är bra. Man trycker på helljuset för att göra radio. Ja, det är typ seriekopplat. Eller det är lite parallellkopplat va? Ja, eller ser det blir väl bra. Ja. Så man filmar nästan 10 minuter. Oj. Det är när jag startade ju ganska. Det passar bra till tutningen och FP. Ja, precis. Ja, det går ju en kvart på YouTube nu med. Ja, fan, det är sikt. Ja, precis. Man har inte mycket man såg här. Kolla, du kan ju filma klockan. Ja, precis. 13.33. Filma inte vagnsnumret bara. Nej, ja, just det. Det ska man inte göra. Nej. Då vet de ju precis vilka vagn det är. Ja, precis. Det här är olagligt. Alltså, vad gör man inte för sina YouTubers? Ja, fast det är jävligt roligt också. Faktiskt. Åka. Det är ju inte många turer man filmar egentligen, utan de man åker i alla fall. Nej. Ja, vi går över nästa. Oh, där kommer det fan folk. Ja, det är inte så bra. De ska vi skrämma. Nej, det gör vi inte. Det är ju varsin. Jag knackar på sig så vi gör det också. Det var galet alltså.